Och lite chokladbollar åt oss. Åh, tackar. Ska jag kunna få en sked? Du har en sked det här. Men hur mycket går det på sked? Ja, visst. Ja, schysst. Tack. Yes. Färdig snart eller alltså. Jag kan ju hjälpa dig att äta upp den om du... Vadå, du har redan ätit upp din. Den som sparar den har ju. Ja, riktigt god den här alltså. Riktigt god. Då får ingen ha den. Den som sparar den har.